12 av 64. Vem har rätt och vem har fel? Motivera. Okej, okay. Alvi. 2x minus 10 har lösningen x är lika med 5. Det här är fel. Därför den här kan du inte göra. Du kan inte lösa den. Du kan bara förenkla, men det är redan förenklat på något sätt. Så du kan inte lösa den. Det är inte ekvation. Baba. Y minus 2x plus 10 är en funktion. Jo, det är sant att du har två variabler, men du har ingen ekvationstecken mellan dessa, eller någonstans i alla fall. Så det svaret är nej. Det är fel. Sisi, då f av x är lika med 3x minus 4 är f av 1 är lika med minus 1. Ska vi titta? X är 1. Det betyder vi kan sätta in 1 där. Så 3 gånger 1 är 3. Jag skriver kanske. Så f av 1 istället är lika med 3 multiplicerat med 1 minus 4. Den här är 3. 3 minus 4. Så har vi negativ 1. F av 1. Så svaret är sant. Det är bara Sissi som har sagt sant. Påstående.